är så här, vad är grejen med killar som är i förhållanden och är så jävla bekräftelsekåta? Alltså gå till din flickvän om du vill ha bekräftelse. Antagligen är det det handlar om. Antagligen betyder inte jag ett smack, utan det är bara så att han tycker typ att det är intressant och kul att prata med någon. Eller så suger det förhållanden, men det tror jag faktiskt inte. Jag tror snarare att det handlar om att, alltså va? Det är det här jag menar. Alltså varför skulle killen jag träffar vara speciell för? Alltså va? Jag orkar inte. Och grejen är så att, vad sjukt. Alltså nej, vi har absolut inte träffats liksom. Det har vi inte gjort. Vi har ju bara pratat lite. Och jag har verkligen inte kunnat ana att han har flickvän. Det är ju så långt ifrån vad jag har kunnat tänka mig. Verkligen. Men jag blir ändå någonstans inte förvånad över det. Men så här, varför? Han var fett snygg liksom. Och jag vill absolut inte fråga heller. Bara, hallå, vad fan, du har ju flickvän. För that's none of my business. Alltså jag vill typ inte sätta henne i sån stel position. Det blir ju avstelt liksom. Men grejen var att han la upp en bild på Instagram. Och jag bara, ah, men like, nice. Och så bara ser jag en sån här kommentar. Som jag kände var så här, den här är lite för seriös den här kommentaren liksom. För att det ska vara ett fan. För han är ju lite officiell liksom. Ja. Och så bara trycker jag på den personen. Och bara, okej. Okay. Det här är alltså hans flickvän sen typ 2 år tillbaka. Alltså, what? På riktigt? Alltså, jag får damp och sånt här. Det är jävla dramaturgi, eller vad fan man säger, att han har flickvän. Fan. Alltså, jag fick ju hopp om mänskligheten att han var snygg och trevlig, liksom. Ja, det är bara att ta nya tag. Men jag tänkte bara uppdatera om det, för att fuck off alltså. Jävla skit.